hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Sankt Lukas. Några dagar efter ängelns besök gav sig Maria iväg och skyndade till en stad i Judabergsbygd. Hon gick till Zakarias hus och sökte upp Elisabet. När Elisabet hörde Marias hälsning sparkade barnet till i henne och hon fylldes av helig ande. Hon ropade med hög röst: välsignad är du mer än andra kvinnor, och välsignat det barn du bär inom dig. Hur kan det hända mig att min herres mor kommer till mig? När mina öron hörde din hälsning sparkade barnet till i mig av fröjd. Salig hon som trodde, till det som Herren har låtit säga henne skall gå i uppfyllelse. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus.